om handboll? Det är roligt. Rätt mycket regler. Ja, roligt att göra mål. Jag bara gillar det. Det är jätteroligt. Det är jättekul. Ja, det är kul. Man slår sig väldigt mycket, men det får man tåla ju. Roligt. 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 Tufft och hårt. Vad brukar ni göra på träningarna? Vi ska göra lite olika saker. Som ibland spökboll och ibland kör vi match. Och ibland så kör vi lite olika saker. Vi tränar lite på kontringar och sånt. Vi spelar match och vi tränar och steg. Vi tränar... vi brukar... träna på finta och skjuta och rädda och sånt. Med skjuta och hoppa och med leka. Mycket skotta passar ganska hård träning. Springa, svettas och spela handboll. Vi brukar köra match och passa mycket. Skjuta mycket, träna på passa. När du blir stor? En handbollsproffs. Jag vill bli handbollsproffs i Kiel. Handbollsproffs och veterinär. Handbollsproffs. Handbollsproffs och fotboll. Ja, jag ska bli dansare och kanske bagare och skådespelare också. Handbollsproffs. Fotbollsproffs. Jag har inte tänkt ut.